Dennis Velic, 5-1. Hur känns det? Nej, men det är självklart en bra känsla. En glädje blandat med lite lättnad, måste jag erkänna. Vi hade ju Syrianska som kanske inte gick enligt facit. Hur viktigt psykologiskt var det här med Denny i backspegeln? Ja, men självklart var vi besvikna till Syrianska. Där vi, jag ändå tycker vi gör en ganska bra match. Om jag pratar, vi kanske värderat den poängen vi hade i Södertälje lite starkare. Kanske skulle försvarat den lite mer än vi gjorde. Utan vi går bort och står uppe lite grann i slutet och förlorar tyvärr. Nu har vi tagit upp detta liksom på ytan i veckan här, att situationen är liksom allvarlig. Utan att sätta något större tryck eller press på oss själva liksom, så vet vi vad det innebär liksom för oss själva. Men inte minst för liksom folket som jobbar här. Liksom, det är ju människor som är beroende av att Östers A-lag fungerar och finns i Superettan. Du gör en frispark, ett frisparksmål som hämtat ur läroboken för frisparkar. Hur länge sedan var det? Ja du, jag brukar bli påmind. Det var nog Halmstad borta, Superettan 2012 tror jag. Så länge sedan är det, tyvärr. Ja, och det var nog, det spekuleras på läktaren att vi nog inte hade sett ett frisparksmål sedan Danne Pettersson gjorde mot Hammarby. Ja, det är mycket möjligt. Ja, så det kändes väl, det förlöste matchen lite kändes det som. Ja, det är klart att 3-1 släpper lite knutar och släpper liksom lite anspänning på oss själva. Men jag tycker även att 2-1-målet är oerhört viktigt med tanke på att vi... Vi spelar ganska bra och de får 1-1 målet lite från ingenstans. Det är en frispark och som dimper någonstans. Så det är klart att jag tycker även 2-1 målet är ju väger ganska tungt att komma in med det i halvtid. Och nästa match vinner vi? Ja du, det är den inställning vi har från början här. Men vi får se lite grann hur det ser ut här. Nu är vi bland de första ut i den här omgången. Vi får se vad de andra lagen gör framför oss. Och vi måste plocka poäng sen om vi tar en eller tre. Självklart vill vi ha tre, men... Vi får se lite hur det blir. Då får vi önska dig lycka till för framtiden. Tack så mycket. Tack.